Så där, nu är vi framme vid den fjärde föreläsningen av de här föreläsningarna som tar upp det praktiska materialet i CCNA 2 version 6. Nu är det VLAN och portsäkerhet som gäller, och då har vi flyttat oss från routrar till switchar. Joakim Kävrestad heter jag som gör de här föreläsningarna, och jag är lärare i nätverks- och systemadministration på Högskolan i Skövde och Cisco-instruktör. Så om vi går på det på en gång så ska vi börja med en liten recap från teorin. Och då börjar vi med att en switch, det är ju en lager 2-enhet och som ofta har många portar, många fler än en router. Och en port då i en switch kan antingen vara i access eller trunkläge. En accessport, det är ju en port som då har kopplat till en slutenhet, en dator eller en server till exempel. Och en port som är i trunkläge då, de används ofta mellan switchar eller mellan switch och router. Och en accessport då, den tillhör ett VLAN. Och genom att dela upp nätverket i olika VLAN kan man göra en logisk uppdelning i olika nätverk på bara en switch. Och det här är ju ett sätt att till exempel öka säkerheten i ett nätverk genom att man gör det lite svårare för datorer på olika VLAN då att komma åt varandra. Men även ett sätt att begränsa broadcast-domäner. Trunkarna sen, de används ju för att skicka trafik från olika, eller trafik som tillhör olika VLAN. Man kan säga att när trafik går ut på en accessport så går den ut otaggat. Alltså det finns ingen sån här VLAN-taggning på, utan den går ut som ett IP-paket då, till exempel. Men sen när den går ut på en trunk som kan bära trafik från olika VLAN samtidigt, så taggas den med en liten header som talar om vilket VLAN just det paketet tillhör. Hur som helst, det kan ni läsa mer om i teorin. En sista grej är att du på accessportar kan ställa in port security för att öka säkerheten i ditt nätverk. Och det kommer jag visa lite grann snabbt. Så om vi går på det praktiska. Stegen för att konfigurera ett VLAN är som följer. Man använder kommandot VLAN fullt av ett nummer. Det är numret man vill ha på sitt VLAN. Sen kan man sätta en beskrivning på VLANet i text. Det kan vara bra för att veta lite vad det är för typ av enheter som är på just det här VLANet. För att kunna komma åt switchen via IP, som är en förutsättning för till exempel fjärrstyrning, så måste något VLAN ha IP-adressering. Och det åstadkommer man genom kommandot interface VLAN X, där X är det VLAN-numret man vill sätta IP-adressering för. Sen använder man samma interface-kommandon som man gör när man sätter IP-adresser på ett router-interface. För att lägga till en port i ett VLAN då, det gör man genom att först ställa porten man in som en accessport, och sen lägger man till den i det VLAN man vill ha. Det gör man genom att man går in på en port, interface fast Ethernet 00 till exempel. Sen använder man kommandot switch port mode access för att konfigurera porten som en accessport, och sen switch port access VLAN X, där X är ett VLAN-nummer, och då ligger porten på det VLAN man har valt. För att konfigurera port security då, så använder man till att börja med kommandot switch port port security, och sen någonting utav de här tre alternativen då, MAC-adress, maximum eller violation. Där MAC-adress ställer in vilken MAC-adress som kan använda porten, maximum ställer in hur många MAC-adresser som kan använda porten, och violation, där ställer man in vad som ska hända om de här reglerna bryts. Sen har jag två små tips också, där det första är att man kan använda kommandot interface range för att konfigurera många portar samtidigt. De switcharna vi använder i den här kursen har ju ofta 24 portar, och får man till exempel uppgiften att man ska stänga av 22 utav dem, så är det lite tråkigt att skriva interface FA01, 02 och så vidare. Då kan man använda interface range. Och sen som i exemplet då FA01-10, så kan man konfigurera 10 portar samtidigt. Ska man kunna konfigurera över IP med switchen så behöver den ha en default gateway, och det är nästa lilla tips. Det konfigurerar man med kommandot IP default gateway och sen den IP-adress man vill ha. Med det sagt så är det dags att dyka in i Packet Tracer, och då tar vi som vanligt en paus så ni kan starta upp Packet Tracer och hänga med. Så här är vi i Packet Tracer, och jag har konfigurerat ett väldigt enkelt nätverk med tre datorer, en switch och en router. Just routern kommer vi använda i nästa föreläsning. Vill ni hänga med så kan ni pausa nu och själva lägga ut det här nätverket då, och konfigurera IP-adresser enligt bilden bara på datorerna.
Så, då ska vi börja med att konfigurera lite VLAN, och som ni ser nu här då så har jag redan bestämt att PC1 och PC2 här borta, de ska vara konfigurerade i VLAN med nummer 10, och sen så ska PC0 här borta vara konfigurerad i VLAN 20. Jag har även skrivit ut vilka switchportar som varje dator sitter på, bara för att göra det lite enklare. Så om vi trycker på switchen, lägger den åt sidan lite grann så vi ser nätverket, trycker på CLI, så är vi inne i switchen här. Enable Configuration Terminal, eller Conf-T, och sen är det bara att börja. Då ska vi börja med att skapa våra VLAN. Då börjar vi med VLAN 10, och det skapar vi genom att skriva VLAN 10 och trycka Enter. Sen kan vi ju använda frågetecknet här för att lista ut vilka kommandon vi kan använda i VLAN-konfigurationsmenyn. Och då ser vi att med name så kan vi ge ett namn till VLANet, och då gör vi väl det. Name VLAN 10. Brist på fantasi. Exit, så vi kommer tillbaka till Configuration Terminal. Och sen så skriver vi VLAN 20. Trycker Enter så har vi skapat VLAN 20, och vi kan väl ha ett namn där också. Ett till VLAN. Enter. Nästa steg är att jag vill sätta en IP-adress på ett av de här VLANen. Och då skriver jag in, då väljer jag VLAN 20. Interface VLAN 20, Enter. Och då ser vi att vi får ett loggmeddelande som säger att Interface VLAN 20 changed state to up. Och det betyder att det beror på att vi nu har skapat ett virtuellt, kan man säga, interface som heter VLAN 20. IP-adress väljer vi till den. IP-adress 192.168. Nu borde jag ju vara i 20-nätverket som VLAN 20 är. Och så kan vi välja punkt 200. Subnetmask har jag inte talat om för er vad jag tänker, men det är 255.255.255.0. Valde ni något annat på era datorer så kör ni på den här också. Enter. Glöm inte no shutdown. Enter. Klart, och så tar vi exit. Nästa steg då, det är att vi ska konfigurera switchportarna till att vara i rätt VLAN. Och då börjar vi med FA01, och då kör vi interface FA01 för att komma in i rätt läge. Sen ska vi göra switchporten till en accessport, och det gör vi med switchport, mode, access, enter. Sen så ska vi tala om att den ska ligga på port nummer, på VLAN 20, och då kör vi switchport, access, VLAN 20, enter. Klart. Och då ser ni att nu när vi har tilldelat, eller nu när vi har skapat en port som tillhör VLAN 20, då blir vårt VLAN interface app också det som vi satte IP på alldeles nyss. Så, med det klart går vi tillbaka, och då vill jag visa det här med range för att konfigurera både FA02 och 03 samtidigt. Så då kör vi interface fast ethernet 02, och så ska vi ju inte glömma att skriva range här emellan, så att det blir interface range fast ethernet 02 till 3 då, enter. Och nu ser ni att nu står det config if range, och det är för att jag konfigurerar en range utav flera nätverkskort samtidigt. Sen så upprepar vi våra kommando för att först göra de här portarna då till accessportar, och sen lägga dem på VLAN 10. Så, switchport mode access, switchport access VLAN 10. Sen när man har konfigurerat flera saker samtidigt så här, så kan det vara en god idé att kontrollera att det har blivit som man tänkte sig. Så då kör vi do show run för att se running config. Do använder vi för att köra kommandon som tillhör privileged executive mode i ett annat mode. Och sen så vill vi ju kolla då port nummer fast ethernet 01, den är ju här och den ligger på VLAN 20 som vi hade tänkt oss. Trycker vi på enter så kan vi här se 2 och 3 också. Och de ligger på VLAN 10 båda två, precis som vi hade tänkt oss. Så då var den biten klar. Nästa del som jag ville visa er, det var bara lite snabbt om port security. Och det kan vi ju göra här i den här interface range-dialogen när vi ändå är där. Så om vi skriver switchport port security och tar frågetecken, så ser ni att då har vi de här MAC address, maximum och violation. Då vill jag bara utforska lite vad som händer under varje utav de här. Så om vi börjar med MAC address och tar frågetecknet, då ser vi att vi kan antingen konfigurera en specifik MAC-adress som vi vill att den här porten ska tillhöra.
Men vi kan även skriva sticky, och med sticky säger vi att switchen automatiskt ska lära sig vilka MAC-adresser som ska få använda den här switchporten. Och det lär den sig baserat på vilka datorer som helt enkelt kopplas in. Så vi gör ingen konfiguration här nu, utan istället vi suddar ut MAC-adress och så skriver vi istället maximum och tar frågetecken. Och då ser ni att den vill att vi ska skriva in ett tal mellan 1 och 132, och det är maximum addresses, och det är hur många adresser vi kan konfigurera på den här porten. Hur många olika MAC-adresser som kan använda den här porten då. Och så suddar vi ut maximum och så tittar vi på violation och så tar vi frågetecken. Och där har vi protect, restrict och shutdown som gör lite olika saker. Det får ni läsa själva i teorimaterialet. Så, det var väl egentligen det mesta jag hade tänkt. Men innan vi slutar så ska vi gå tillbaka till configuration terminal och bara sätta en default gateway. Och det gjorde vi med IP default gateway. Och nu i och med att jag valde VLAN 20 som det VLAN där vi satte en IP-adress på VLANet, så är det bra om så behöver vi ha en default gateway i samma nätverk. Så därför blir ju default gateway då 192.168.20.1 som är den IP-adressen jag har tänkt att sätta på routern i nästa demo. Så enter. Och nu vill jag även säga att vill ni vara med på demot även på nästa föreläsning där vi börjar prata om hur man ska routa mellan VLANen, då är det en god idé att spara Packet Tracer. Spara här i Packet Tracer så att ni är med sen från början. Bra, det var allt för nu. Ha det gött!